precis. Ja, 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 men. Ja, vi ser, vad har vi den där då? Vad vi ska nu då? Ja. Ja. Ja, precis. Ja, men rakt ner här gröntungan du ser. Ja, jag kör nog händer den ner här, eller gör det. Jag ser fan. Var den lite sugig där eller? Ja, det är tydligt att ta. Ja, nu ser man i klippan där, så det är bara att ha den till höger och så lite snett nedåt vänster. Man ser hur det ser ut när man, och så luta sig framåt i nedslagsögonblicket så att säga. Som att har vi någon? Där har vi honom, ja, precis.